Lite grann. Och då startar den när jag inte var beredd också. Den här bilen. Jag har en taxi som går lite för fort tror jag. Åh, helvetet alltså. Det är tjej med. Didn't you notice who I was? Get out of the car. I'm trying to go. Really big guy. Kommer till dig. Aj, vad gör du? Go fucking fire, okay. Ah, fuck me! En bil!